Är det tom? Rädd man trollar bort. Är det tom? Tänk om man trollar bort. Det är vi. Nej, det går. Ja. Tänker jag stoppa den hit. Utan det kommer redan ut igen. Och vad har det nu för en färg? Nej! Jens favoritfärg, gul! Titta, blev den gul? Tror du? Ja. Ska vi titta vad vi kan göra med den här färgen? Rosa. Nej! Titta, nu är den vit igen. Alltså, Konstigt. vilket. En röd. Vad blir röd? Vad blir det för färg rött? Vad blir det? Vad tror du, Vilja? Vad blir det? Det blir blått. William. Bra, William! Men vet du vad? När jag tar samma in igen. Vad blir det då för en färg? Vad blir det? Röd. Det blir röd igen. Titta, hade du rätt? Det är fortfarande tom, ser du? Ser du igenom? Fortfarande tom.